Fisksätra för mig är gemenskap. Det finns ingenting som Fisksätra. Här händer mycket på liten mark. Det finns en gemenskap här som inte man kan hitta på andra ställen. En kärlek här som inte man kan hitta på andra ställen. Mitt namn är Jonas Sharkani. Bor i Fiskis, född i Fiskis och arbetar i Fiskis i Fisksätra IF. Erik Dahlgren. Jag är sportchef i Fisksätra IF. Fisksätras utmaningar idag är väl att vi är ett utsatt område. Det sker kriminella saker här och det är väl någonting som vi strävar mot att förbättra. Det är vår största drivkraft. Och vårt mål är att fånga ungdomar i ung ålder och se till att de inte hamnar fel. Fisksätras största utmaningar, förutom det Jonas tog upp, skulle jag säga är en meningsfull fritid. Jag tycker det finns ett problem i området att fånga upp ungdomar, speciellt på röda dagar. Högtider som i ett vanligt svenskt hushåll kanske firas, men här springer vi runt själva på gatan. Jag kommer själv ihåg när jag var 15-16 år, om det är någon dag man gjorde något dumt, då är det 24 eller 31 december. Och så är det. Fotboll är i luften i Fiskis. Bara siffrorna, 2 lag till 18 lag på 2 år, det säger väl allt. Allt och lite till i ett utsatt område. Egentligen tycker jag att det är lite konstigt att begränsa sig till en roll. För att i princip så gör både jag och Erik vi allt möjligt. Vi kan sitta i möte med kommunen, sen har vi samtal med föräldrar. Ge något barn fotbollsskor, hålla en träning, vara med på ett föräldramöte, prata med kommunen. Men det är klart, vi strävar också efter att inte bara vara en fotbollsförening. Så man har gjort allt möjligt. Vi i Fisksätra bor ju nära Stadsjöbaden som är 2 helt olika områden med olika utmaningar. Nu har vi dominerat Fisksätra-området lokalt. Så alla hade en självklarhet att man kör Fiskis. Men nu har vi börjat få in folk utifrån. Vilket också främjar vårt integrationsprojekt där vi tror på att man ska få folk från olika kommundelar, från olika grunder i samma plats. Och fotbollen är ju egentligen bara en plattform att få in dem. Men vi har ju också en flicksatsning som drog igång för 1 år sedan. De heter Fotboll för alla. Så flickorna spelar fotboll kostnadsfritt. Vi i Fisksätra IF jobbar mycket med inkludering. Det är en av våra viktigaste punkter. Och det är då är målet att vi ska få in så många som möjligt. Och det gör vi genom att vi har låga avgifter. Vi har lägst avgifter i hela Nacka kommun. Och det har vi med en tanke. Vi vet vart vi bor. Hade vi inte haft en kostnadsfri flicksektion, då hade inte flickorna kört. Det är sanningen. Och det har varit sanningen i 50 år, så länge Fiskis har funnits. Så att nu för att vi har gjort det kostnadsfritt och vi drar in pengarna från andra håll som vi kämpar för att göra. Och än så länge så är det inte stöd från kommunen eller något, utan det är vi själva som sliter. Och primärt, ju yngre desto bättre, för att vi tror på att man förebygger. Man kan förebygga genom att fånga in dem ungt.